Detta är vår innovation Bytulus cumulare. Namnet betyder musslor och ansamla på latin. Innovationen ska använda sig av blåmusslor som kommer sitta på insidan och utsidan av innovationen för att filtrera ut mikroplaster ur havet. Med hjälp av de här krokarna kan de hänga på diverse olika ställen. Till exempel som på bilden där den hänger under Öresundsbron. Innan musslorna dör skapar vi av dem för innovationen och förbränner dem. På så här sätt skiljer vi dem från ekosystemet. Ur förbränningen får vi koldioxid, vatten och bränt kalk. Det brända kalket skulle kunna användas till att neutralisera pH-värdet i sura sjöar. Här har vi lite specifikationer på vår innovation.